och få hålla ett litet tal. Så spetsa öronen. Tack för ni har lekt med oss. Tack ska du ha, välsning. Tack för att ni har letat och pärat med oss. Är det en sol det där? Ja, så där ser solen ut. Tack för att ni har tid med oss. Titta en fråga vad jag har hittat. Oj! Ah. Tack för att ni har sjungit och dansat med oss. Tack för att ni har skrattat med oss. Tack att ni har mist med oss. Vi kommer sakna er. Vi kommer aldrig vara bästa vänner. Jag ångrar inte att jag gick med i det här projektet. För att det var en chans att träffa väldigt många trevliga människor. Och barn. Och jag vill säga tack. Tack för att jag har fått gjort den här fantastiska resan tillsammans med er. Detta kommer vara ett minne för livet. Både för mig och för barnen och för er äldre. Och jag kommer aldrig att glömma er och den här fantastiska resan. Tack! Men det här är ju fantastiskt att få vara med de här barnen. Jag kan inte nog understryka hur viktigt det är för oss.